skulle du ha gjort om husen omkring dig rasade ner? Om många du kände inte fanns mer, vad skulle du ha gjort om elen och vattnet plötsligt försvann? Om grannarnas hus exploderade och brann, skulle du stanna eller skulle du dra bort någonstans där allt kunde bli bra? Någonstans där allt kunde bli